Nu sitter jag här i en hotellobby och ska strax träffa proffsbloggerskan Isabella Löwengrip. Hon sitter där borta, så jag hoppas hon strax har tid att snacka med oss. Isabella, är det så? Är bloggande ett riktigt jobb? För min del så är det ett heltidsjobb. Och jag tror för många bloggare så är det så i Sverige, men inte för alla. Utan de flesta är nog en vanlig hobby, tror jag. Det gäller alltså att få så många läsare som möjligt, eller? Ja, mer en nischad blogg tror jag idag. Man måste ha en blogg som handlar om något specifikt för att lättare kunna ha annonser på bloggen idag. Men sen håller du på med massa andra jobb också, eller? Precis, bloggen är mer som en marknadsföringsplats för allting. Så att jag driver 4 företag idag. Så bloggen är ett bolag som heter Blondinbell AB. Sen så har jag en webbutik som heter Bellmy och en klädkedja, eller klädmärke som heter Classified. Och sen så har jag ett bloggnätverk som heter Spotlife. Och sen har jag... Man blir nästan trött. Hur gammal är du? Du är inte ens 20 år än. Alltså. Nej, men jag känner mig som 30 mentalt, tror jag. Men tycker du att ungdomsarbetslöshet är en viktig fråga i årets val? Och vad har du för tankar kring det? Du är ju absolut inte arbetslös, men har du några tankar kring hur man kan minska ungdomsarbetslösheten? Det är en jätteviktig fråga, och det är alltid en viktig fråga oavsett om det är val eller inte. Och jag tycker att man borde prata om det mer. Och jag tycker att just att det här, då kommer just det här entreprenörskapet in mycket. För det finns idag inte som alternativ för unga som går ut för efter studenten, utan det är bara högskola, det är jobb som man ska välja mellan. Att starta företag är inte ett alternativ. Och det tycker jag är synd, för jag tror att det skulle hjälpa många att komma i arbete.